Men tjenare, välkommen till en ny video med mig. Det här är Hassel, GG Hassel. Och idag kör vi Call of Duty Ghosts. Vi spelar med min nya vapen här, Honey Badger. Vi kör med Silencer, Grip och Extended Max. Och vi kör, oj, där dog jag dålig början. Nästan kollat. Oj, det laggar här, för spelet är väldigt dåligt optimerat i PC. Märker ni att det laggar det här spelet? Oj, det inte beror inte på min dator överhuvudtaget. Jag rockar ett 780 GTX EVGA och 10 GB RAM i 7-processor och ändå laggar det här spelet, men det är jävligt nice ändå. Det är Call of Duty med fullt lagg. Detta är GG Hassel och välkommen ska det vara till ny live-commentary. Jag kör cranked som sagt på banan, I don't know. Och ja, jag är jävligt oseriös i mina videos idag, men vi är taggade idag. Det kommer bli bra, vi ska få lite collats, lite nice killing spree. Hittills har vi fått 0 kills, men det gör inget grabbar, vi får vår första nu. Och där blir jag cranked och nu har vi 30 sekunder på oss att få ett kill till. Vi ser hur det går här då, nu luktar jag någonting här, jag kan lukta fienden. Jag har mitt tangentbord jävligt konstigt, men jag kan lukta fienden. Vad har vi dem? Är de här? Nej. Var är de? Jag är så taggad! Det är Call of Duty Ghost! Vad ska vi springa? Var är de? Här är de. Det laggar så jävla mycket. Men det gör ingenting, för det är Call of Duty! Det gör ingenting. Vad händer här? Okej. Okay. Är det en kille här framför? Nej, det är inte. Okej. Okay. Nu sprängs vi här. Aj, det var ju synd. Crank-tid gick ut. Och det är kanske det sämsta gameplayt jag någonsin sett på Call of Duty. Men det gör ingenting, för jag dog precis. Men det är lugnt. Vi ska klara det här. Det är lugnt. Vi har det här. GG Hassel. Vi ska vinna. Kom igen. Så taggad. Druckit typ 15 koppar kaffe. Och en citron. Och där. Kill. Oh yeah, crank, bitch. Så ska vi hitta fler här då. Spruta med min Honey Badger. Honey Badger gillar jag, för det har ju inbyggt silencer. Och det hjälper inte så mycket när det laggar så extremt mycket i det här spelet. Det kan man inte tro i era ögon, men det här spelet, det här är inte fel på min internet. Det är inte fel på min inspelningsrecorder. Det är inte fel på någonting. Det här är alltså spelet som laggar. Och visst är det underbart att titta på. Det kanske är det bästa gameplayt någonsin sett. Det är i alla fall i 720p, 780p, vad ni vill. Det är PPP. Pixelpatrullen. Oj, där blir vi skjutna igen. För det laggar så mycket. Jag tryckte egentligen knife-knappen. Men det tar ju en sekund innan den förstår. Men det gör ingenting. För det är Call of Duty Ghost. Det mest säljande FPS-spelet genom tiderna totalt sett. Ja, jag tror inte det kommer slå GTA i säljning. Men det gör ingenting. För det är Call of Duty Ghost. Okej, crank-kill. Ja, då. Crank. Kan vi få ett crank-kill nu då? Nu kör vi. Nej, det var nära ögat. Uff, det är inte lätt. Det är som att spela med en högre svårighetsgrad här. Kom igen. Nej. Kom igen, nu kommer han här. Kom hit då. Taste of lightning. Fuck. Vi vill skjuta där. Men det gör ingenting, för det är Call of Duty Ghost. Okej. Okay. Inte tappa tagget. Vi ligger typ sist. Men det är kanske det bästa matchen jag någonsin spelat. Det laggar inte så mycket ändå ju. Ska vi se här, har vi någon. Laggy gameplay. Oh, GG. Kan vi få någon här då? Oh, nej. Ingen camper här då. Vi måste få ett kill. Vi måste bli crank. Vi måste få ett crank kill. Vi kan klara vad vi bara vill. Man måste tro på sig själv. Framförallt när man spelar Call of Duty Ghost. Framförallt då. Ska vi se, vad har vi här? Var den där uppe? Nej. Vad gör vi för stegen? Det gör vi inte. Vi springer in här istället. Vi är lite busiga. Lite busiga är vi. Och då har vi en camper. Ja, då crank med ett headshot. Det är inte varje dag man får det inte. Ska vi se här då. Vad har vi er? Göteborgs fiskmonster. Oh shit, vi skjuter i ryggen. Spring! Oj, nej. Fasen, vi blir skjutna ändå. Ja. Nu fick vi nästan ett care package i ansiktet. Men det gör ingenting, för det gav lite ghost. Okej. Nej, vi skjuter under. Nej. Oh, nej. Nej. Det är inte lättare laggar, alltså. Det är helt otroligt. Det här spelet är det bästa spelet på PC. Vad har vi då? Shit, det är bra gameplay just nu. Det är bra pace. Allting är perfekt just nu. Vad har vi dem? Vi måste bli cranked. Nej. Vi blir skjutna i ryggen igen. Spansystemet är ju också riktigt bra. Man fattar ju inte riktigt var de kommer. Men det gör ingenting. Så taggad. Vad har vi dem? Nu. Kill. Kommer. Aimar som en boss. Cranked. Cranked, grabbar. Kommer en till. Nej, okej. Vi måste springa. Vi klarar det här. Nej, då kommer han där uppe såklart. Vi väntar ju. Oj, nu. Okej, vi ska ta ett kill till. Vi ska bli cranked. Det är lite som typ droger eller någonting. Cranked är ju liksom the shit.
Man kan knappt sluta, man måste bara vara cranked hela tiden. Vad har vi? Där är matchen slut. Vi förlorade med 30 poäng. Jag gjorde nästan ett enda kill. Men vet ni vad vi säger i slutet av videon? GG. Det här var Hasselnutten. Out! Och puss på naven. GG!